I koordinatsystemet så är linjen för y är lika med 2x minus 5 utritad. Någonstans på den här linjen så ligger punkten P som ligger 10 längdenheter från Origo, alltså från här. Så vi vet att det är 10 längdenheter hit och vi vet att den ligger någonstans på y är lika med 2x minus 5. Men vi vet inte vilket x eller y-värde som p har. Och det vi vill veta är x-värdet för p. Så alltså var någonstans på x-axeln som p ligger. Och för att räkna ut det här så använder vi oss av Pythagoras sats. Där a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat för en rätvinklig triangel. Så om vi ser det här som en triangel där från Origo till P är hypotenusan som är 10 längdenheter. Där y är höjden och x är basen. Eller även att här är ena kateten som vi betecknar med A och andra kateten som vi betecknar med B. Och då där hypotenusan är C. Det är lika med 10 längdenheter. Så det vi vill göra nu är att få in x och y som a och b för att få fram c. Eller oss. Ja. Och som jag sa förut, a är lika med x, alltså längden här. Så x i kvadrat plus höjden som är y, eller b, så y i kvadrat, är lika med c i kvadrat, som vi ju vet är 10 längdenheter. Så 10 i kvadrat. Och om vi kollar på formen för linjen så har vi att y är lika med 2x minus 5. Så för att slippa ha två okända så sätter vi in 2x minus 5 istället för y. Och får då x i kvadrat plus 2x minus 5 i kvadrat är lika med 10 i kvadrat. Och då börjar vi med att multiplicera 2x minus 5 så att vi får ut en får bort den parentesen. Får du att x i kvadrat plus 2x multiplicerat med 2x har vi 4x i kvadrat. 2x multiplicerat med minus 5 gånger 2 har vi minus 20x. Minus 5 multiplicerat med minus 5 är lika med plus 25. Är lika med 10 upphöjt till 2 är lika med 100. Så då vill vi ha det här som på en och samma sida lösa ut allting. Vi har x i kvadrat plus 4x i kvadrat lika med 5x i kvadrat. Minus 20x plus 25. Och vi vill ha det här på en form så att vi kan lösa det med hjälp av PQ-formen. Så vi vill ha allting på en sida om likhetstecknet och 0 på andra sidan av likhetstecknet. Så då tar vi alltså minus 100 på båda sidorna också. Så vi har minus 100. Är lika med 0. Och då har vi
att 5x i kvadrat minus 20x plus 25 minus 100 är lika med minus 75. Är lika med 0. Så då har vi att x upphöjt till 2, som x upphöjt till 2 dividerat med 5 är lika med x upphöjt till 2, minus 4x som 20 dividerat med 5 är lika med 4, minus 15 eftersom 75 dividerat med 5 är 15. Och det är lika med 0. Och då kan vi lösa det här med hjälp av PQ-formen. Där x är lika med minus, minus 4 dividerat med 2. Plus minus roten ur minus, minus 4 dividerat med 2 i kvadrat. Minus, minus 15. Och då har vi x är lika med 4 genom 2 är lika med 2. Minus minus tar ut varandra så vi har plus. Positivt tal, så då har vi 2. Plus minus roten ur 2 i kvadrat är 4. Minus minus 15 blir plus 15. 4 plus 15 är lika med 19. Och eftersom det är en sträcka vi söker, alltså härifrån till hit, så kan det inte vara negativt. Om det är minus roten ur 19 så blir talet negativt. Och då stämmer det inte. Alltså måste det vara plus roten ur 19. Så då vet vi, för att få den här x-värdet på p är lika med 2 plus roten ur 19. Och det är svaret på frågan.